Nästa. Den leder för det. Det var så lite.
var ju ni. Om det händer en gång, så går det inte. Det är inte en facklig fråga. Men blir det varje dag, då är det väldigt konstigt. Och det står sitt i så stället. Tunnelbanans blå linje, tvärbanan samt fjärr- och regionaltåg.